Vad är det som gör att du gillar gammal tv så mycket? För att jag tycker att gammal tv är lite bättre än ny tv. Lyssna på Spotify, iTunes och Acast. Start för kockduellen under ledning av Peder Lamm. Det här är programmet där vi ska tävla i matlagning. Två stjärnkockar, två gäster. Med sig har de en matkasse med hemligt innehåll. Tillsammans har de 15 minuter på sig att laga en läcker måltid. Oj, nu är det eld och brasa på gång. Och då kör vi en söndag. Wow! Jag ser ut som en primör bröstvårtor som man gärna suger in. Jag ser sådana. Oj, titta! Ja, men det är superbra! Kockduellen, start måndag 7:30 i TV4. Ändtarmsbesvär, som analklåda och irritation, är mycket vanligare än man tror, inte minst i samband med hemorrojder. Med nya AC3 Comfort finns nu ett enkelt sätt att behandla sig. Släpp besvären och prova AC3 Comfort. Prova här. Och här. Prova här. Eller där. Surfa var du vill och hur mycket du vill med Telenors mobila bredband. Prova i 2 månader och lämna tillbaka om du inte är nöjd. Välkommen till Telenor-butiken eller telenor.se. Det här är 2 glas mjölk. De ser likadana ut. De smakar precis lika gott. Och mjölken kommer från samma glada skånska kor. Den enda skillnaden är att den här mjölken är en del av Skånemejeriets nya sortiment för dig som är laktosintolerant. Ha det bra! Just nu slipper du både räntor och avgifter när du köper vitvaror hos oss. Välkommen till Electrolux Home. Vi hjälper dig hela vägen. Det finns många som har artros eller ont i sina leder, kanske helt i onödan. Med hela Flex blir du rörligare och värken lindras. Då kan du äntligen leva det aktiva liv som du vill ha. Finns på apoteket eller i din hälsobutik. Med mobilt bredband från Tele2 kan du surfa upp till 7,2 megabit i sekunden för bara 189 kronor i månaden. Just nu får du dessutom modemet på köpet, vilket innebär att du sparar hela 1195 kronor. Men skynda dig, erbjudandet gäller bara till och med den 6 april. Beställ på tele2.se eller hos närmaste återförsäljare. Välkommen!